Hej! Idag tänkte jag att ni skulle få fortsätta er utbildning i finlandssvenskhet med att lära er några finlandssvenska ord. Så jag har satt ihop en lista på 20 stycken finlandssvenska ord som vi använder i vår familj och som vi finlandssvenskar använder så här generellt. Det här är alltså ord som du inte skulle stöta på i Sverige och som indirekt finns i några svenska ordlistor eller ordböcker. Utan det är helt enkelt ord som vi finlandssvenskar med tiden har, hittat på egentligen. Eller på något sätt ändrade från en sak till en annan. Vi tar och sätter igång och ser vad det finns på ord. Det första ordet är en riktigt klassiker, det skulle jag säkert kunna säga om alla de här orden. Det första ordet på listan är hossa. Om du hossar betyder det att du skyndar. Du kan använda det till exempel om du säger att du behöver inte hossa, meaning du behöver inte skynda dig, vi har inte bråttom. Eller om du gör någonting lite slarvigt så kanske du hossar med det, för du liksom skyndar dig och du gör det för fort. Det är ett toppen finlandssvenskt ord, att hossa. Sen har vi krabbis. Och krabbis är vad du får om du har druckit för mycket dagen innan. Det betyder alltså att vara bakfull. Om du donar någonting så betyder det att du gör någonting. Och det här tror jag är det enda ordet på min lista som jag vet att finskspråkiga också använder. Men i alla fall ett jättefinlandssvenskt ord. Om man har jobb så kan man säga att man har don. Det är ganska såhär västnyländskt tycker jag också. Sen kan det hända att på veckoslutena eller vad som helst för vardagskväll också så kanske du stöter på en puligubbe. Och en puligubbe är alltså ofta en snuskig gammal gubbe som sitter med sin ölmage bar och dricker öl typ på en parkbänk och är allmänt shabbig. Det är en puligubbe. Ett annat bra ord att veta. Sen om du ser den här puligubben så lönar det sig definitivt inte att gå och potta på honom. Att potta på någonting betyder att man petar på det. Som typ om du har en finne i ditt ansikte så ska du inte potta på den. Nästa ord, istället för att potta på någon så kan du istället paja den. Och paja betyder att smeka någon. Jag hatar ordet smeka, jag tycker det låter så snuskigt. Men vi säger paja istället, så du kan paja en hund eller paja någon. Så här, det är att paja. Sen om du håller på och bökar eller gör någonting stökigt så roddar du. Du kan också ha roddor hemma, vilket betyder en rodda är kanske en hög med saker som du inte har gått igenom, eller om det är allmänt roddigt så är det bara stökigt, du har inte städat, det är roddigt. Sen när du håller på och städar upp dina roddor så kanske du måste trotta saker och ting någonstans. Om du trottar någonting så betyder det liksom att du trycker in det, trottar in det, trottar in det, det hjälper ju inte, klämmer in det, pressar in någonting någonstans. Det är att trotta. Det är ett fantastiskt ord, trotta. Varför är det inte i den svenska ordboken? Sen om du börjar kina med någon så betyder det att du börjar smågräla med den. Till exempel syskon emellan brukar ofta kina och det är sådant litet sådant, liksom inte ett riktigt gräl men du bara liksom, smågrälar. Vad säger man på svenska istället för att kina? Det är ett så fantastiskt ord, smågräla. Nej, det är det enda jag kommer på. Till näst har vi det enda ordet som jag har blivit fast för att ha använt nu i de här svenska videorna och det är ordet hoppeligen. Hoppeligen betyder, som sagt, som jag har nämnt, förhoppningsvis. Jag antar att det har kommit från ordet hoppas. Vi hoppas att det händer, så det händer hoppeligen. Jag tycker det är ett fantastiskt ord, igen. Alltså jag ser inget fel på något av de här orden. De är så bra att ha. Sen om vi träffar en annan finlandssvensk på gatan så kanske vi säger morgens. Det betyder hej, eller hejsan. Och det är ganska sådär, jag vet inte. Det är väl jättefinlandssvenskt, sådär morgens. Häromdagen talar vi också, det här är inte ett officiellt ord, men vi använder också ordet sidu, som typ ser du, tror jag. Så om man ser någon på gatan så kan man säga sidu morgens! Ser du hej? Det är lite sådär som looky. Sidu morgens! Look what we have here. I den stilen. Okej, det börjar nu låta lite konstigt. Sen har vi ett litet random ord som jag definitivt inte använder till vardags, men jag tycker att det är lite roligt. Och det är ordet posavante. Posavante är en handske som du har tummen och sen resten av handen. Liksom en mitt, tror jag det heter på engelska. Mitten kanske det heter. Mitten. Och det är en tumvante på hög svenska, måste jag faktiskt googla mig fram till. Och ja, det är en posavante. Jag tycker det är ett ganska roligt ord. Sen när vi går och sova så går vi och tuti. Och man kan också känna sig lite tuti. Och tuti, varifrån kommer tuti ifrån? Man kan också säga tutta. Tutti. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men vi använder det ordet jättemycket i min familj, att man ska gå tutti, eller om man känner sig tutti så känner man sig lite så trött, sömnig, tutti, man känner sig tutti och nu ska man gå tutti. Och så säger vi natti när vi går och tutti. Nästa ord tycker jag också, surprise, är helt genialiskt och det är ordet
kila. Om man kilar någon så går man före någon i kön. Och jag har inte kommit på ett annat svenskt ord för det. Nu blir det lite osäkert. Kanske man använder ordet kila men uttalar det annorlunda i Sverige. Jag vet inte, ni svenskar får berätta om det här ordet finns. Det betyder alltså att man går före någon i kön utan lov, liksom. Sådär störande barn, you know. Sen om vi säger att vi ska gå på tuppen så betyder det inte att vi ska gå och promenera på en manlig höna. Är det som en tuppe? Att gå på tuppen betyder att man går på toaletten. Jag vet inte riktigt varifrån det kommer heller. Och jag använder det inte sådär jättemycket. Dave var väldigt confused häromdagen när jag frågade om han ska gå på tuppen. Men ja, det betyder alltså toalett. Tupp, toalett. Makes total sense, eller va? Sen ett av mina favoritord på finlandssvenska är ludi. Stavas ludig. Om man skulle vara en sån här proper finlandssvensk skulle man säkert uttala det ludig. Men jag säger ludi. Och ludi betyder alltså lurvig eller sådär fluffig. Jag tycker det är ett så bra ord. Det bara låter så gulligt. Luddigt. Någonting är luddigt. Du har ludiga ben. Du har lurviga ben. Och en sak som faktiskt kan vara luddigt kan vara dina verraren. Och verrare betyder collegebyxor. Varför? Jag vet inte. Men verkare säger vi också på finlandssvenska. Men det är mer ett finskt ord. Verrare är väl säkert en lite svensk version, finlandssvensk version av det finska ordet. Sen har vi ordet guta som betyder gott. Man kan fråga, är det guta? Betyder, är det gott? Eller, vitsi, man skulle vilja äta någonting guta. Man skulle vilja ha någonting gott. Jag tror att en del människor använder också ordet guta för liksom godis. Men hos oss är det i alla fall så här allmänt bara någonting gott. Sen har vi ett jättekonstigt ord och det är ordet ids, eller att idas. Det betyder att man typ att orka eller vilja göra någonting. Typ, jag is inte gå dit. Betyder att jag ska nog kanske inte gå dit. Eller, is inte göra så där. Betyder att sluta göra det här. Liksom, jag vet inte, det är jättesvårt att förklara. Och därför är det galet att det här ordet inte används i svenskan sådär vanligt. Sen har vi det sista ordet och det är att stritta. Vilket betyder att stänka. Men du kan använda det så, eller så kan du också använda det till att om du ska fara någonstans så kan du säga att nu ska vi stritta. Att nu ska vi åka härifrån väldigt fort. Då strittar vi, för då liksom stänker vi iväg. Så som när man stänker någonting på någon. Double meaning. Så det var de 20 finlandssvenska orden som jag ville lära er idag. Kanske det mest random listan på ord som någonsin har satts ihop. Men there you go, det är finlandssvenskan för er. Så nu har ni igen fått en liten bit av information om finlandssvenskar och vad det betyder att vara finlandssvensk och hur vi pratar. Wow! Allt kan man lära sig på YouTube. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Om ni gjorde det så får ni jättegärna ge en liten tummen upp eller lämna en kommentar. Det gör mig så jätteglad. Och så får ni ha det bra. Njut av sommaren nu när den äntligen har kommit. Och så ses vi snart igen. Hej då!